Ja, välkomna till det här webbinariet som SMER, Statens medicinsk-etiska råd, ordnar i samarbete med Funktionsrätt Sverige. Och det här är nummer 2 av 3 webbinarier på en timme som vi kör igår, idag och imorgon. Och nu ska vi fokusera pandemin i relation till psykisk ohälsa och även försöka lyfta goda exempel på hur man kan hantera den rådande situationen med bibehållen kontakt med medlemmar och brukare. Och frågor och kommentarer, de tar vi jättegärna emot i Q&A, den lilla knappen nummer 2 där nere på raden. Och på slutet har vi reserverat en 10-15 minuter för att just lyfta kommentarer och frågor som kommer den vägen. Om man vill ha texttolkning så får man klicka på längst till höger i den här listan där det står CC Closed Caption, och då kommer det upp en textrad så att man kan följa med på det sättet. Och de här webbinarierna, de spelas in och redigeras ihop till en film och kan tittas på, lyssnas på, avnjutas även i efterhand och kommer att ligga då på Funktionsrätts webbplats och även på SMERs webbplats. Jag heter Mikael Sandlund och är sakkunnig i SMER, tror jag, därför att jag är ordförande i Läkarsällskapets etikdelegation. Jag tänker moderera det här och inte prata så mycket utan väldigt snabbt lämna över till SMERs ordförande Kenneth Johansson. Varsågod, Kenneth. Tack Mikael. Ja, mitt namn är Kenneth Johansson och jag är ordförande i Statens medicinsk-etiska råd. SMER har funnits sedan 1985 och vi har ett brett uppdrag. Vi ska belysa medicinsk-etiska frågor ur ett övergripande samhällsperspektiv och särskilt beakta frågor som väcker tankar, funderingar om människovärde, personlig integritet och motsvarande. Vi ska vara en brobyggare mellan forskare, beslutsfattare och allmänheten. I SMER sitter företrädare för alla politiska partier i riksdagen. Vi har organisationer, myndigheter och experter. Och i rådet så har vi en mycket uppskattad representant ifrån Funktionsrätt Sverige, nämligen Marie Sten, som också är vice ordförande i Funktionsrätt Sverige. Marie tillsammans med oss på SMER är initiativtagare till den här webbinarieserien i mycket, mycket aktuella frågor. Ja, jag och SMER tycker ju att vi har ett moraliskt ansvar att lära utav den här pandemin. Det är viktigt att synliggöra vad som hänt, varför, och ta del utav sprida de erfarenheterna vidare och öka beredskapen för när nästa sak uppstår i ett samhälle som ruskar om, som vänder om, som gör att vi ser att beredskapen inte alltid är så god som den borde vara. SMERs roll i det här, det är att identifiera och analysera de etiska frågorna och det är det vi vill väcka diskussioner kring. I samhällsdebatten och i utredningar så tycker jag det har gjorts hittills ganska mycket kring äldre. Och det är rätt naturligt eftersom många äldre sköra drabbas speciellt svårt under en pandemi.
Däremot har de svårigheter som pandemin inneburit för personer med olika former av funktionsnedsättning inte uppmärksammas och diskuteras i samma utsträckning. Och det är naturligtvis någonting som vi vill ändra på och som också är syftet med dagen. Vi har, som vi hörde, 3 webbinarier och det här sammantaget ska bli ett paket utav insatser, åtgärder, förberedelser. Och från vår sida så är vi mycket positiva till samarbetet mellan SMER och Funktionsrätt Sverige, där vi förenar våra respektive kompetensområden och gemensamt lyfter de etiska problem och utmaningar som vi ser just nu i vårt samhälle. Samhället har under pandemin ställt sig för en rad svåra etiska vägval, synliggjort etiska problem och blottlagt brister i vårt samhälle. Vid ett webbseminarium igår så lyfte vi fram problem som uppstod i pandemins inledande akuta läge. Brist på tillgång på information. Många kände sig inte delaktiga i beslutsprocesser. Vi lyfte även fram goda exempel på vad är det som har gått bra, vad är det man kan göra och vad är det vi vill föra vidare. Vi ser att det finns en hel del kvar att göra. Men idag så är fokus på nuläget, den psykiska ohälsan som pandemin riskerar att bidra till. Och det är, har även rapporterats både nationellt och internationellt att pandemin slår hårt mot personer med psykisk ohälsa och olika former av kognitiva svårigheter och vilka insatser som behöver göras. Det här ser vi fram emot att få resonera om och ta del av kloka inlägg, möjligheter att ställa frågor. Och även jag vill säga varmt, varmt välkommen till dagens webbinarium. Tack. Därmed överlämnar jag ordet till Elisabeth Wallenius. Tack Kenneth och tack för dina kloka ord. Jag heter Elisabeth Wallenius och jag är ordförande i Funktionsrätt Sverige. Och för er som inte vet vad Funktionsrätt Sverige är så ska jag berätta att det är en paraplyorganisation eller en samverkansorganisation för förbund som har personer med funktionsnedsättning eller kroniska sjukdomar. Vi är en ganska stor organisation idag. Det är 46 förbund som är medlemmar hos oss och sammanlagt så är det alltså 400 000 personer. Om man räknar ihop det. Vår grund är ju FN-konventionen för mänskliga rättigheter och framförallt funktionsrättigheterna som vi tycker är funktionsnedsättningar som är superviktigt och utgångspunkten i allt det arbete som vi gör. Och försöker att få ihop mänskliga rättigheter med de etiska aspekterna och med de förbund som står för framförallt för kroniska sjukdomar. Så det är ett arbete som vi gör. Vi tycker också att det här med samverkan med SMER är fantastiskt roligt. Jag är väldigt glad för det arbete som Marie Sten har gjort på SMER. Och det känns viktigt för vi anser ju att mänskliga rättigheter och etiska aspekter hör verkligen samman. Det är viktiga aspekter och viktigt att resonera som en sak liksom. Och jag tänker också på den här krisberedskapen. Det framkom ju igår att det för personer med funktionsnedsättning har varit extra påfrestande. Och vi hoppas verkligen att vi utifrån den här pandemin kommer att lära oss mera för framtiden. För kriser kommer och kriser går. Så att det är vi säkra på. Så att en inkluderande och modern krisberedskap är jätteviktig. Och som sagt, idag pratar vi om psykisk ohälsa. Det finns personer som har det psykisk ohälsa från början. Men det är också så att det är många som drabbas nu av psykisk ohälsa. Och kanske ännu mer om jag har en funktionsnedsättning.
Stort tack och spännande dag som vi ser fram emot nu. Tack! Tack så mycket Kenneth och Elisabeth. Då går vi in på själva programmet om man säger så. Och första talare är en veteran får man väl säga i funktionshinder Sverige, Anki Sandberg, som är ordförande för NSPH, Nationell samverkan för psykisk hälsa. Så sällan man säger ut hela namnet, så jag fick riktigt tänka efter. Anki, varsågod. Mm. Tack för ordet. Jag har ju blivit inbjuden för att berätta framförallt vad det vi ser bland våra medlemsgrupper. Och då kan jag bara kort säga också om NSPH att vi har 13 medlemsorganisationer som vi också utgör en samarbetsorganisation för. Och en del kanske är mera välkända. Vår äldsta organisation är RFHL som bildades redan 1965 och med ganska tätt följt av RSMH. Sen har vi ju fått nyare organisationer, Riksförbundet Attention som jag har min hemvist i, den fyllde 20 år förra året. Och vår nyaste medlemsorganisation är ju dels Shedo, en självskadeproblematik. Och också Suicide Zero som är medlemmar i NSPH-samarbetet. Och det är klart att då pratar vi om personer med neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, ätstörningar, bipolär sjukdom, psykossjukdomar, att det är ett väldigt liksom brett spektrum. Och att det är svårt att entydigt säga så här och så här har man drabbats. Vi arbetar ju främst i normala tider när det inte är kristiden med förbättrings- och utvecklingsarbete att påverka det som ska hända inom psykiatrin. Väldigt mycket i kommuner och landsting men också i nationella myndigheter hur man tänker det. Alltså det man kallar intressepolitik. Och med metodutveckling, patientforum, brukarrevisioner och alltihopa det där. Så det här långsiktiga arbetet är liksom med metodutveckling och samråd med myndigheter, remisser och sånt där. Det tycker jag inte har påverkat så särskilt mycket faktiskt. Det som har hänt att det har flyttat till skärmen, men det är inte. Det kommer fram liksom alla typer av underlag och rapporter och skrivelser och det man efterfrågar synpunkter. Utan det som har påverkats mest är förstås hur det gräsrotsarbetet, det medlemsnära arbetet. Och dels har ju medlemmarna har ju drabbats dubbelt på det sättet att deras verksamheter kan ha blivit inställda eller påverkade. Och självklart är det, vi delar ju det med hela svenska folket att plötsligt så rycktes mattan undan för allt möjligt. Det är inte bara socialpsykiatrins grupper eller studiecirklar eller mötesplatser som har stängt utan det är operationer eller andra åtgärder i vården och så. Men det är klart att det är väldigt tufft för många som inte har andra plattformar. Att man har väldigt stort behov av de där insatserna som nu plötsligt inte finns och inte alltid är 100% lätta att flytta över till skärmen. För några dagar sedan så var det ju ett inslag i nyheterna på de träffpunkter som till exempel AA eller Al-Anon har inneburit för missbrukare. Man har kanske inte riktigt den kulturen att det funkar att flytta över till digitala möten. Och för inte tala om de som befinner sig i hemlöshet, då har man en väldig utsatthet och då och noll beredskap egentligen för att parera en sån här sak som en pandemi. Det som kan göra att liksom plågan värre eller som kan göra att man påverkas ännu mer negativt, det är ju den här känslan om det är orättvist också. Alltså att klassklyftor växer, att liksom klyftan mellan starka grupper i samhället som är duktiga på att ta för sig och hitta nya vägar
liksom drar iväg. Och att andra som har stora vårdbehov blir liksom kvar i och frånsprungna helt enkelt. Och det visar ju också färska siffror att de ekonomiskt starka grupperna har ganska snabbt tagit igen det här setback som pandemin har inneburit. Men att det blir på ett annat sätt. Och det tror jag att det kommer vi få brottas med om det är så att det känns som att man lämnar grupper som personer med funktionsnedsättning eller allvarliga sjukdomar åt sidan. Att klyftorna ökar. Jag har svårt att se hur man ska undvika det. Jag ska inte bara hålla en domedagspredikan, men det är klart att den som har en mycket svagare ställning på arbetsmarknaden, alltså går och väntar på sin praktikplats eller liksom har en supported deployment insats eller någonting, kan ju mycket lättare ramla ut i total sysslolöshet helt enkelt. Så det kommer att finnas väldigt mycket att ta tag i. Som ordförande i Attention har jag ju deltagit i flera diskussioner om vad som händer elever med funktionsnedsättning som inte får tillgång till undervisning i skolan. Och det är ju också ett bekymmer som liksom kommer att finnas kvar långt efter att vi har vaccinerat oss. För hur ska man ta igen det där då? Och jag vet att vår utbildningsminister, hon pratar gärna om utbildningsskuld. Men jag bara känner så att jag värjer mig lite grann för det där. För att ska de här stackars eleverna som har svårt med sin skolgång i normala fall också gå och bära på en utbildningsskuld som de ska ta igen då på lov, helger eller så. Jag tror man måste ha en seriös diskussion om det verkligen är bra. Om det är en framgångsrik strategi för den gruppen. Mikael, eller vem det var kanske Kenneth som nämnde att ni redan igår pratade om det här med information kring pandemin och förhållningssätt och restriktioner och sånt där. Och den tvetydighet som finns därför att vi har ju också ett väldigt långt regionalt självstyre, att man kan göra på det ena sättet på ett ställe och på det andra stället göra något helt annat. Tillåta permissioner eller inte tillåta permissioner eller testa i en viss turordning eller någonting. Den kan ju låta bra liksom att vi kan anpassa oss. Här har vi glesbygd, här har vi storstad och här har vi de traditionerna. Och så. Men det ökar också på den där känslan att det råder ett godtycke. Att man inte vet, det är ingen som talar med en enda röst att nu blir det så här. Så det är en svaghet i vårt samhälle att vi inte i kristider kan gå samman på ett tydligare sätt. Och skapa tydlighet. Det är ju extra problem naturligtvis för de som har kognitiva svårigheter. Och de som oroar sig väldigt mycket. Då finns det alltid någon som säger att det här är jättefarligt. Eller så där är det. Eller så borde man göra någonting. Och då liksom man tävlar i vem som ska liksom vara värst i lockdown ungefär. Och andra säger nej, men det är nog inte så farligt om ungdomar kan idrotta i grupp eller så kan de det inte, eller liksom att det finns väldigt mycket informationsglapp som jag tror att plågar vår medlemsgrupp mer än andra. Och sen kanske för att också avsluta med lite mer positiva exempel, jag vet att Mikael gärna vill att vi ska kunna bidra till sådana saker, så är det ju ändå häpnadsväckande hur mycket som ändå kunnat transformerat till digital vård. Telefonrådgivning som man ju inte får någon sån här ersättning för oftast och liksom inte ingår i systemet. Plötsligt har man ändå kunnat svänga till det. Man har klarat av digitala vårdmöten, digitala föräldrautbildningar och inom folkrörelse Sverige har vi ju liksom på något sätt så var det ju liksom vårt viktigaste verktyg, medlemsmötet eller studiecirkeln eller att vi träffas och känner att vi inte är ensamma, blev plötsligt liksom, det kan vi inte använda. Och då kastar man sig in i den här digitala utvecklingen. Liksom oavsett, vi har ju tränat på det långt före pandemin och det finns alltid de som säger nej, det här
Det är inte på samma sätt. Det här är inte alls roligt och man missar allt så där liksom small talk och alltihopa. Men nu är det så att vi har inte det. Vi kan inte dra ihop nationella möten och då måste man ju ändå leta efter second best. Och det tycker jag att man har gjort med ganska stor energi och att det, när vi gjorde en inventering av hur medlemsförbunden har påverkats i sin verksamhet så myllrar de sådana digitala lösningar. Och också det här att upptäcka naturen, gemensamma promenader eller att liksom förlägga träningstillfällen eller gemensamma aktiviteter utomhus och sådär. Att vi inte bara satt oss ner och tänkte att nu går ju ingenting av det vi brukar göra, utan att det liksom ändå, det går inte att göra, men vi kanske kan göra något annat. Och vi har också öppnat för verktyg som kommer att hjälpa oss sen också. Alltså kortare möten med folk som vi kanske har samma värdegrund och som vi redan känner och som finns utspridda överallt. Och så ska vi träffas 2-3 timmar. Då kanske faktiskt det här funkar väl så bra. För de som har en problematisk anhörig situation med krävande familjemedlemmar som har svårt att åka ifrån, de har ju också kunnat delta i möten på ett annat sätt. Så att jag tror att man kan ta med sig en del av det här. Men min stora oro och det vi ser hos medlemmar, det är just den här ökade klyftorna, att de som redan var ensamma blir ännu ensammare, den som redan hade en svag ekonomi blir ännu fattigare liksom. Och det där, jag tror att vi som, om vi känner att we're in this together, att alla måste bidra, att det inte är orättvist, det är därför som det blev sånt hallå när någon generaldirektör tycker att andra ska inte flyga men jag kan göra det. Det är, alltså det är förödande för känslan att vi har drabbats som samhälle och vi ska lösa det som samhälle. Det tycker jag är apropå etik. Och det är jättebra tycker jag att man lyfter fram just det. Ansvaret för att hålla ihop samhället och liksom låta alla goda krafter bidra. Jag tycker faktiskt också att det har kommit en lite mer positiv ton från våra samhällets toppskikt i form av socialministrar och liknande. Att när vi träffas så verkar man mera faktiskt äkta intresserad av vad har hänt med våra medlemsgrupper och vad skulle man kunna göra för att lindra de bekymmer som har uppstått. Så det är väl det jag skulle vilja framhålla, att det här sättet, vi behöver en gemensam samhällsanda och att den ideella sektorn kan vara faktiskt en väldigt viktig partner i det, och att man blir lite mer ödmjuk där uppe i toppen på myndigheter och departement, att kanske är medborgarna och deras intresseorganisationer viktiga i samhällsutvecklingen på ett sätt som man inte riktigt har en känsla av att man alltid tänker. Så det är väl vad jag skulle vilja lyfta in i den här diskussionen. Mm. Tack så mycket, Anki. Elisabeth hade ju en fin formulering, en inkluderande och modern krisberedskap. Om man lyssnar till det du säger så finns det lärdomar att göra inför att skapa en sån då. I den organisationen med brukare och närstående paraplyorganisation i Västerbotten, sen Järnkoll Västerbotten då när jag är verksam, så ställde man om väldigt snabbt och väldigt digitalt faktiskt, både medlemsmöten och studiecirklar och attitydambassadörsmöten och allt vad det är. Fast då vill det ju till att man har en skärm också. Därför blev det ett slag för några medlemmar när man stängde biblioteken här ett tag, för att det var just de skärmarna som man utnyttjade för de där mötena. Så det är ju säkert svårt men ändå viktigt att påpeka vad olika så att säga restriktioner eller möjligen välmotiverade beslut, vilka konsekvenser de får för olika grupper. Och det kanske man inte tänkte på, att det där var en rätt så viktig livlina att kunna få datakommunikation på det sättet. Men sen öppnar man biblioteket igen, så det var ju bra. Tack så mycket. Jag skulle nu vilja lämna över till Ing-Marie Wieselgren. Ja, är du Mrs. Psychiatry i Sverige eller? Hur brukar du presentera det egentligen? Ja, just
nu så presenterar jag mig ofta som samordnare för psykisk hälsa, för jag vill ha det här breda greppet. Och jag är jätteglad för att vara med idag. Betyder det alltså att om någon mår psykiskt bra så är det din förtjänst då, att du har samordnat det? Eller? Jag får säga lite så, att alla delar, allt vi gör, att ändå syftet måste vara, oavsett för den med en allvarlig psykisk sjukdom eller för den som bara har en lite jobbig situation, så måste ju målet vara psykisk hälsa, att vi ska må så bra som möjligt, välbefinnande, måste liksom vara målet för alla. Och därför så tycker jag att det täcker helheten. Men idag nu, och nu vill jag liksom fokusera mer på det här, ni pratade breda greppet psykisk ohälsa, och jag vill till och med dela upp det då i psykiska besvär, som jag tänker kanske är mera av normala reaktioner på en jobbig situation, och så psykiatriska tillstånd, det vill säga psykiska sjukdomar, psykiska funktionsnedsättningar, funktionshinder. Att det är den här gruppen med de som skulle få en diagnos om man dök upp och träffade någon doktor som kunde sätta diagnos på rätt sätt, får vi säga till. Så att ändå fokusera på just den gruppen med de mer allvarliga tillstånd. Det är det som jag vill prata om idag. Och där är min inledning på det är ju att vi ser att fortfarande så är det ju så att det finns ett kraftigt stigma kopplat till allvarliga psykiska sjukdomar. Att ha en liten släng av någonting, det är ju nästan inne. Så det är ju liksom inte så konstigt att prata om. Men att verkligen ha något av de mer allvarliga tillstånden, då är vi tillbaka på ganska mycket moraliska tankegångar också, att man får skylla sig själv. Har man en kombination av en allvarlig psykisk sjukdom som schizofreni och så ett allvarligt missbruk och så är hemlös, ja, då är man verkligen i det läge där det inte fokuserar speciellt mycket resurser på den gruppen fortfarande. Samtidigt som jag tänkte, just det vi pratade om lite tidigare, att vi har ändå höjt ambitionsnivån, det har vi. Det är jättestor skillnad idag och mot när jag kom in i psykiatrin för 30 år sedan. Vi gör mycket bättre och det är på ett helt annat sätt i ambitionsnivå. Men det är fortfarande inte i samma paritet som med resten av samhället. Och det här, det är liksom en av mina hjärtefrågor egentligen. Och jag tänker att en pandemi så här sätter fokus ännu mer på det som är svagheterna i ett samhälle. Och därför tänker jag att vi tittar lite grann på vad hände nu i pandemin i våras. Ja, vi var ju oroliga då först att nu kommer det att bli jättesvårt för psykiatrin att kunna hinna med, som ju har väntetider och svårigheter med tillgängligheten sedan tidigare. Och så sjönk antalet personer som dök upp istället. Därför att vi såg att det var folk som tackade nej, därför att man var rädd för smitta. Av hänsyn till vården. Och vi hörde många patienter som sa att inte ska väl jag komma på återbesök nu när de är så pressade. Det var också en antal verksamheter och så som blev inställda. Och som i sin tur, alltså man inte har sin rutin att komma på sin promenadgrupp eller på sin hälsagrupp eller matlagningsgrupp eller så tappar man också bort en del andra av besöken, så det blir liksom inte av att man kommer. Så vi såg ju snarare att det var mindre kö under våren. Man kan se också, även när man tittar lite längre nu att året, att en hel del besök i BUP har också blivit mindre, men utredningar har man faktiskt gjort mer. Och de har hållit uppe liksom farten, för där har väl ändå personer tänkt att det gäller att passa på, det vet man. Och det här kan man ju då tänka, ja men så bra, och det har också på många ställen regionerna gjort. En hel del psykiatrivårdpersonal har fått flytta upp på olika, en del ställen har man gjort om psykiatriavdelningar till äldrevårdsavdelningar där man har tagit emot, för att kunna ta emot covid-patienter också. Och det här är ju jättebra, självklart ska vi hjälpas åt, men samtidigt så är ju frågan, är det här ändå så att man har kunnat ta av de här resurserna därför att det är förhållandevis tyst grupp, det är inte riktigt prioriterad vård. Jag tänker att vi måste ändå hålla ögonen på det hela tiden. Positivt i det här är ju att det är precis som Anke sa, vi har ställt om väldigt mycket, det är digitalt, det är alla möjliga olika nya lösningar. Man har haft gruppverksamheter ute istället. Med bra distans, man har fått låna stora lokaler, vara i ha sin lilla gruppverksamhet fast i en stor gympasal för att kunna sitta med ordentligt avstånd. Man har börjat göra hembesök på ett annat sätt. Hembesök, balkongbesök var det någon som pratade om. Det är klart att det inte är riktigt så bra för sekretessen kanske, men att man bestämmer med den man ska hälsa på, att du står på din balkong eller du står på din yttertrappa och så kommer vi och står nedanför och pratar. Så det har varit en jättebra
uppfinningsrikedom. Och man ser ju också där att man har verkligen utnyttjat digitala lösningar på nytt sätt. Även om man börjar titta på volymen så är det mesta när man säger vi har gjort distansinsatser så är det faktiskt vanlig telefon. Och det ska man också komma ihåg, man kan komma ganska långt med det. Och det har jag också hört liksom personer då som känner, där vårdpersonal och patient känner varandra eller brukare känner varandra, så går det jättebra att göra massa saker på telefon. Hörru du, gör du nu de här rutinerna? Du vet, jag brukar komma hem till dig så gör vi ju så här. Jag är med dig i telefonen nu. Går du ut i köket och gör det här? Går du ut, gör du det här? Och så är man faktiskt med på telefon. Därför att man känner den här personen, man vet hur det ser ut hemma hos dem. Alltså går det ju att göra en hel del. Men det är klart, det blir inte riktigt samma sak. Och det är verkligen ett dilemma, är de som inte är så digitala, som inte har den här smartphonen, som inte har dator och tillgång. Det är ju liksom risk att det är verkligen en utsatt grupp. Där har vi i och för sig också sett en del goda exempel, att man börjar fundera, man lånar ut paddor eller lånar ut smartphones för att man ska kunna delta, vara med i en gruppverksamhet. Att man kommer överens med boendestödet om att de ser till att när de ändå är hemma hos personen att hjälpa dem att koppla upp och kunna vara med på en rehabgrupp av något slag eller IMR-grupp eller vad det nu kallas i alla de här olika varianterna. Så det går ju att göra saker. Och det tänker jag, vi får ju förstås hålla ögonen på de goda exemplen, men samtidigt måste vi ju se att det skalas upp så det räcker. Ett sånt där dilemma som vi har, det är ju personer som i vanliga fall har varit svåra att motivera till vård och som nu har fått en, kan man få säga så lite grann, förstår ni, ursäkt. Man kan säga att nej, men jag är lite förkyld, jag har ont i halsen nu så jag kan inte komma eller jag kan inte ta emot besöket av dig. Och att det här då med covid blir ett sätt att faktiskt slinka ur den där rutinen, det där nätet som man kanske hade byggt upp. För många gånger så när man har tillstånd där man säger nej till allting så är det ju ofta uppbyggt under lång tid ett förtroende och där man tack vare rutiner, att det alltid är på samma sätt, så får man saker och ting att fungera. Och det oroar jag mig lite grann för nu. Hur får vi tillbaka de här rutinerna? Det går väldigt snabbt att tappa dem och svårt att hitta det igen. Så jag ser framför mig att det vi behöver göra verkligen är ju en prioritera uppsökande verksamhet riktigt rejält. Så att vi verkligen säger att vi vet att det är grupper som vi nog har tappat bort. Hur ska vi leta på dem? För det, i dagens samhälle är det tyvärr lite för ofta så att det är den som ropar. Det är den som hörs. Det är den som ber om hjälp. Det är den som får. Och de mest utsatta grupperna i vårt område kommer att vara de som inte vill, som egentligen inte vill ha hjälp. Men som har kanske de största behoven av att få det. Och där måste ju vi som samhälle fundera över hur illa ska folk få fara utan att vi gör någonting. Kan vi verkligen överlämna det och säga men han eller hon ville inte. Och det här kommer att bli en stor diskussion också när det gäller vaccinationer. Hur ska vi kunna motivera, informera på ett sådant sätt så att man vågar ta sin injektion eller sin vaccination, vilket ju gör i sin tur att man sen kan våga få vara med på det saken. Och för många inom psykiatrin så har ju det där med injektioner och tvång och så väldigt negativ klang. Så där behöver vi också göra rejäla stora satsningar på att hitta bra sätt att förmedla det här. Och hela tiden i vad vi än gör tänker jag att hitta det här, att det inte blir så dömande och så tvång, utan att hitta det här med att det är ett tillräckligt attraktivt erbjudande. Och det har inte varit vår starka sida alltid i vården. Så till slut måste jag bara få sluta ändå med ett gott exempel. Och det som har varit jätteroligt under den här pandemin, det är de här ringa in-möten som vi har haft. Och där vi har haft möjlighet att samla ihop allt som vi har kunnat hitta. Från frivilliga organisationer, från myndigheter, från eldsjälar. Och lagt upp på en hemsida där vi, som vi kallar för stödlista för psykisk hälsa i kristid. Ni kan bara, just nu så är en så besök, ni kan googla bara stödlistan så kommer den faktiskt upp. Och där finns det för olika åldersgrupper och för olika liksom risksituationer. Men det finns också material för kommuner, regioner och också för de som har personalansvar. För en ytterligare grupp som det gäller att vi värnar liksom, för de personerna med allvarliga funktionsnedsättningars skull är personalen.
Därför att finns det inte personal som orkar, som har kraften att ta itu och göra omorienteringen och nystarten efter, då drabbar det de som har det allra svårast. Så jag är ju övertygad om ändå att tillsammans kan vi klara det här, och så mycket positiva erfarenheter av samordning och goda krafter som har varit under det här året, det har inte jag varit med om under hela min tid. Så att jag är ändå positiv mitt i eländet. Tack. Tack Ing-Marie. Det är alltså ganska bra tid att vara samordnare eftersom nutiden pressar fram samordning. Ja, och det går så lätt att ropa ut i etern och massa människor kommer. Det är också härligt. Ja. Nej, det finns ju många sidor av det, men alldeles uppenbart då att följa rekommendationer om social distansering och annat kan ju man ha väldigt olika förutsättningar att faktiskt kunna göra om man är i aktivt missbruk av heroin eller någon annan opioid, så är det ju liksom omöjligt att följa en sån rekommendation även om man skulle vilja det då. Mm. Så att de slår nog ganska olika, och risken är väl precis som du nämnde att de som är bra på att ta för sig också är bra på att ordna sitt liv och sin arbetssituation och sådär, så att man kan följa rekommendationerna. Så att det där målet rättvisa som Anki pratade om kan ju vara svårt att nå i praktiken. Vi har två kommentatorer till de här föredragningarna som jag vill välkomna nu. Och den första är Judith Timoney som är ombudsman på Riksförbundet FUB. Välkommen Judith. Hur vill du kommentera det du har hört nu? Eller du får ju faktiskt kommentera annat också. Ja, precis. Det är nästan som en sportuppdrag att vara kommentator. Ja, expertkommentator. Mm, exakt. Nej, jag tänkte faktiskt inleda med en presentation av hur vår grupp, personer med intellektuell funktionsnedsättning, har upplevt. Och det kommer kopplas till dig som Anki och Ing-Marie har sagt. Som vi alla vet så fattades skyddsutrustning i början av pandemin inom vården. Men vi på FUB tycker vi kan konstatera att det har fattats ett etisk skyddsutrustning inom många verksamheter för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Och detta har bidragit till att vår grupp som har sett sin vardag omkullkastad på ett sätt som nästan ingen annan grupp har behövt uppleva. Det är inte alls så vanligt att en och samma person fick uppleva följande. Och nu pratar jag om personer som är mitt i livet. Daglig verksamhet stängs utan att någon ersättningsaktivitet erbjuds, trots att daglig verksamhet definieras som en samhällsviktig tjänst. Total besöksförbud, lagvidrigt, införs på gruppboenden. Alla fritidsaktiviteter ställs in. Alla SS-insatser som ledsagning, kontaktperson ställs in. Det här kan en och samma person ha upplevt. Och då vill vi påstå att det blir en lockdown tillvaro för vår grupp som är bortom alla gällande rekommendationer och bortom vad de flesta andra människor i Sverige har behövt utstå. Och detta pågår vecka efter vecka, månad efter månad. För en grupp som redan har större risk för psykisk ohälsa. Och då har vi sett att för många har pandemin varit förödande. Och då vill jag ha två berättelser som visar varför vi faktiskt använder ordet förödande. Jag som anhörig har anmält mitt sons boende till IVO för att man har stängt ner boendet på ett sätt som inte är försvarbart trots pandemin. All gemensam verksamhet är förbjuden och man får inte längre titta på tv i gemensamhetsutrymmet utan måste vistas i sin egen lägenhet. De som bor på boendet får inte heller gå in till varandra. Detta har fått vår son att må mycket dåligt. Han får panikkänslor och ångest då han känner sig inlåst i sin lägenhet. Till saken hör att den dagliga verksamheten inte är igång, vilket gör att det är många timmar som ska slås ihjäl då inget händer. Jag ringer för mina föräldrar som är alldeles uppskrämda. Min syster bor på ett gruppboende,
har mått fruktansvärt dåligt av besöksförbudet. Hon blev väldigt utagerande och fick höga doser lugnande medel. Till slut gick det nästan inte att få kontakt med henne och mina föräldrar står inte ut längre. De vill att hon ska flytta hem till dem under några veckor för att kunna umgås med familjen och kanske medicinerna för minska. Men nu säger verksamhetschefen att det inte är säkert att hon får flytta tillbaka till sin lägenhet efter att ha varit hos våra föräldrar. Kan han verkligen hota med det här? Det är ju hennes eget hem. Så det finns många, många liknande berättelser som vi får in dagligen till oss, inte minst under våren. Och det oetiska tycker jag är att det hade inte behövt se ut så här. För verksamheter som har jobbat sedan tidigare med ett etiskt perspektiv, med individen i centrum, ja, var det självklart för dem att hitta lösningar. Här kommer de goda exemplen. Istället för att stänga daglig verksamhet helt, införa den ansvariga chefen ett rullande schema så att alla arbetstagarna kunde komma några dagar i veckan. Istället för ett totalt besöksförbud införde personalen en regel att de som kom på besök, kompisar och familjen, de fick inte vistas i det gemensamma utrymmet. Och istället för att ställa in alla aktiviteter har gruppboendet hittat på utomhusaktiviteter vinter, vår, sommar, höst. Det har funkat. Och det intressanta tycker vi att de goda exemplen och de alldeles för många dåliga exemplen, det är små kommuner, det är stora kommuner, det är rika kommuner, det är fattiga kommuner. Så det, liksom, det är inte det som är förklaringen. Utan vi tror att det är ett etiskt förhållningssätt hos de verksamhetsansvariga och personalen som har varit skyddsfaktor mot det här institutionstänket som vi har sett präglat så många av besluten för vår grupp. Vad kan göras bättre? Genomgående mindre LSS-verksamheter. Vi ser med fasa på de här omsorgscontainrar som många kommuner har börjat bygga upp. Tillgång till digitala lösningar. Alla har pratat om det. Vår grupp är digitalt exkluderad. De kommer ut ur särskolan, inte digitalt kompetent, trots det är fullständigt möjligt. Det finns anpassningar och det finns inte kompetens inom LSS-verksamheter för anpassade digitala lösningar. Vi ser i en medlemsenkät att de som har haft tillgång till digital kommunikation har mått mycket bättre under pandemin. Visst, det måste finnas närvarande chefer. Det är ett stort problem inom LSS. Man har ansvar för alldeles för många enheter. Och det visade sig vara riktigt illa under pandemin. Och till det som Ing-Marie säger, sist men inte minst, personalen måste ges tid för reflektion. För ett etiskt förhållningssätt kräver reflektion och eftertanke. Och får man inte möjlighet till det så kan man inte göra sitt jobb. Särskilt när det gäller vår målgrupp. Okej, tack Judith. Ett brandtal och många saker som det var åtminstone för mig lätt att hålla med om. Jag lämnar snabbt över till nästa expertkommentator, till lika generalsekreterare i Suicide Zero, Rickard Bracken. Varsågod. Ja, men, tack så mycket och tack för möjligheten att vara här. Och ett sånt här område som är så viktigt att belysa och som Judith var inne på är ju det som kan beskrivas som de samhällsekonomiska konsekvenserna utav covid-19-pandemin som vi nu går igenom. Och att vi menar för Suicide Zero att det finns en ökad risk just för de människor som också innan krisen hade en mer utsatt situation än andra. Och gudskelov så har vi ju inte än sett att självmordstalen i samhället har ökat. De siffror vi har sett från Socialstyrelsen visar inte på en ökning och heller inte på en minskning. Men däremot så ser vi flera olika tecken som handlar om ett drastiskt ökat antal självmordslarm, ideella organisationer som tar emot allt fler hjälpsamtal och så vidare. Och det vi har gjort i Suicide Zero också, det är att vi har tittat lite grann på tidigare kriser och sett vad har hänt tidigare när man blickar bakåt och vad kan man lära av det som kan vara
av stort värde för det vi upplever nu. Och en sån här sak som man har tittat på är såklart den stora 90-talskrisen i Sverige och de stora förändringar i den offentliga sektorn som krisen ledde till. Och just när det gäller självmordstalen och så vidare så såg man effekter först 2-3 år efter krisen. Och där man har tittat på en period från 95 fram till 2008. Och det här är också egentligen en period där man kan säga där självmordstalen faktiskt minskade. Men det man såg under krisen, det var att ojämlikheten i självmordstal ökade. Så för till exempel för kvinnor var det stora variationer. Kvinnor med goda socioekonomiska villkor fick drastiskt minskade självmordstal. Kvinnor med lägre socioekonomiska villkor fick kraftigt ökande. Och det här är ett sånt här område. Vi ser också samma trend för övrigt bland män. Men det är också en sån sak som vi verkligen behöver ha spaning på i efterdyningen av den pandemi som vi nu går igenom. Det är hur det här påverkar grupper och påverkar grupper som sagt har en tuffare situation än för andra och vad som händer efter. Och det man kan peka på är ändå att det vi är inne i nu är ju någonting som i någon mening drabbar alla människor på ett, ja, inte likartat sätt, men det drabbar oss alla. Men när samhället kommer igång igen och människor som har blivit av med jobbet kommer ut i arbete, vi kommer ut och kan träffa andra och leva på det sättet vi vill, så finns det såklart den uppenbara risken att det är människor som lämnas efter och vi får ökade skillnader, som Anki också var inne på och pekade på här tidigare, om ökade klyftor i samhället som i sig är en risk för såväl den psykiska hälsan och självmordstalen på sikt. Det jag också tycker man kan peka på, det är att den ideella sektorn, de organisationer som finns, har visat sig effektiva på att kunna ställa om och skala upp sin verksamhet och erbjuda ett stöd och en anpassning. Det är en styrka faktiskt som finns i den ideella sektorn. Vi gjorde i samband med Världshälsodagen för psykisk hälsa en enkät till chefer inom psykiatrin i Sverige. Och det man pekade på där, den bedömningen som man gjorde, det var ungefär hälften av de tillfrågade cheferna som svarade, som ansvarade för psykiatrin i ett område. Den bedömning man gjorde där var egentligen att man sa att man bedömer att en konsekvens av den kris vi går igenom, det är att fler människor kommer att ha behov av stöd och insatser från psykiatrin och från socialtjänsterna i kommunerna. Det var deras bedömning. Och samtidigt så bedömer man inte att resurserna kommer tillföras för att kunna möta en sån här utveckling. Och det är också någonting som jag tänker blir en sån här spaning framåt, att verkligen följa upp och värna om hur vi kan liksom skapa ett system där också människor, om det nu blir ett ökat vårdbehov, kan få sitt stöd tillgodosett. Jag stannar där. Tack Rickard. Och tack alla. Nu har vi en lite kortare panel här och det har kommit in några, tycker jag, väldigt intressanta frågor på Q&A som jag tänkte vi kunde börja med. En vänder sig lite mer direkt till Ing-Marie och ett konkret tips, kanske i din samordnarroll då. Nämligen, varför skickar vården kallelser, skriver Lena. Varför inte inbjudan istället, apropå attraktiva erbjudanden? Jättebra tycker jag, och jag tror att vi överhuvudtaget skulle behöva lyfta mycket mer det här att det är också alltså hälsofrämjande vi har, att det är ett erbjudande som vi har till människor istället för att det är just det här med kallelser och utebliven, och det är så stränga ord. Jag tror också att vi är jättebra idé. Jag tar den med mig, Lena. Inte minst vaccination är ju ett erbjudande, ett attraktivt erbjudande får man göra det till. Det är bra för mig, men det är också bra för hela samhället. Sen Agneta skriver, det etiska perspektivet, gärna någon kommentar vad ni anser om hur politiken hanterat detta under pandemin. Mycket har handlat om pragmatik. Tappar man det etiska perspektivet på grund av det, eller vad anser ni? Kan man dra några lärdomar för framtiden? Anki, varsågod. Jag hakar gärna på det där som Ing-Marie sa också. Även språkbruket i politiken här har varit väldigt
myndighetsorienterat. Jag kan sakna någon slags vardagsempati med att det är knöligt och att vissa verkligen blir hårdare drabbade än andra och att man liksom känner. Jag pratade ju tidigare om det här med samhällsanda och där tycker jag att man skulle kunna se en större blandning av information och regelverk och liknande med en tydligare omsorg om folkhälsan och hur vi tar oss igenom det här. Det hade jag gärna sett. Politikerna har ju spelat en delvis annan roll i Sverige än i en del andra länder och på gott och ont så tycker jag att det, ja, jag tycker att man kunde ha förväntat sig lite mer av det. Okej. Fler kommentarer? Ingmar. Ja, det som vi har upplevt som rätt så provocerande när vi har kanske påpekat i olika sammanhang att det är ju inte etiskt att ta beslut rakt av för stora grupper, till exempel alla som bor på gruppboende i en viss kommun eller någonting. Och då får man som replik, men vi vill bara rädda liv. Och det blir en argument som förstås alla vill rädda liv, men man kan inte som sagt ha den här ädla rubriken för att ursäkta bristen på ett etiskt genomtänkt förhållningssätt. Det här är det är lätt att komma undan när man kan dra till med, men vi vill bara rädda liv. När vi vet att mångas liv är oerhört drabbade av det här, även om de inte har fått covid-19. Mm. Det är väl en fråga om proportionalitet. Inte så lätt sagt ord, men tror jag kanske lite etiskt grundbegrepp på det här området. Alltså, om man har rädda liv som den stora överrubriken så ter sig ju allting oproportionerligt. Men det handlar ju också om att ha ett liv att rädda, så att säga. Så att, och där är väl proportionerna mellan restriktioner och begränsningar olika för olika människor. Och det kanske det inte har funnits så jättestor insikt om i alla lägen. Fler kommentarer, Ingmarie? Ja, jag tänker kring just det här att det har varit ganska lite om man tittar på det. Det är ju otal presskonferenser. De har vi haft hur mycket som helst. Men det är få av dem som haft något slags resonerande å ena sidan och andra sidan. Utan man meddelar liksom färdiga beslut. Och i väldigt mycket så har det handlat om att man hänvisar till en expertmyndighet. Och det är ju då risken, tänker jag, för varje expertmyndighet och framförallt just den avdelningen på en viss expertmyndighet har ju att svara på just den lilla smala frågan. Och etiska resonemang, det kräver att man har jättemycket å ena sidan och andra sidan och flera olika perspektiv. Så man kan ju undra, varför aldrig SME varit inbjuden till någon presskonferens? Varför har inte just de här frågorna, mjuka frågorna, lyfts? Och kanske det här idag nu, att ni tar initiativ till det här, kanske starten på att vi också skulle kunna få igång en, för det är ju det jag tänker den politiska diskussionen behöver vara. Man behöver väga olika expertmyndigheters inslag, olika gruppers bästa mot vartannat och hitta de bästa lösningarna och faktiskt kunna göra lite mer olika lösningar för olika grupper än vad det har varit hittills. Kenneth, vill du kommentera SMERs roll i pandemihanteringen? Ja, jag tycker det är en bra efterfrågan. Vi har ju inte varit inbjudna ifrån myndigheterna att vara med på presskonferenser. Det vi har varit i dialog med, det är ju när det gäller de prioriteringar som diskuterades i våras. Då var vi mer engagerade i det och förde samtal och talade om vad vi tyckte. Och till viss del så blev vi väl belyssnade på också. Och det som är ännu mer aktuellt, det är att vi är bollplank och diskussionspartner när det pratar om vaccinationsetiska frågeställningar, prioriteringar, de fyra stegen. Och när vi har vårt nästa sammanträde om en och en halv vecka så kommer Anders Tegnell med flera att vara med
och föra en dialog. Det är ingen presskonferenssituation, men vi har uppfattat som intressanta att ha en roll, och det är vi glada för. Och vi tar ju det här initiativen för att vara lite på, för att tala om vad vi tycker. Och vi har lagt förslag om i vår rapport om ett etiskt ramverk, där vi lyfter fram att ja, vår krisberedskap, den var inte särskilt heltäckande. Vad gör vi då? Jo, då lär vi oss, vi följer upp och vi utvärderar, och vi vill se ett nationellt etiskt ramverk i slutänden, och det har vi konkret lagt förslag till både regering och riksdagens socialutskott. Några kommentarer. Tack. Jag kommer in lite också. Varsågod. Nej, men jag tänker på det här att vi pratar så väldigt mycket om mänsklig mångfald och värdet av mänsklig mångfald. Men i de här sammanhangen så har det liksom bara blivit äldre och vanligt folk på något vis som vi har pratat om. Och man verkligen har glömt bort personer med funktionsnedsättning eller kroniska sjukdomar. Och jag hoppas verkligen att den kunskapen finns kvar efter pandemin, att man gör en nytta av den så att det inte bara försvinner och sen är livet som vanligt igen. För det kommer ju hända fler saker, och det kanske inte är en pandemi, det kan vara andra katastrofer. Men att se att det finns olika sorters människor, och att det då inte alltid bara handlar om man förstår ett språk eller inte, för det har man väl i och för sig diskuterat, utan att det finns en stor mångfald, och värdera den, tänker jag. Tack, Judith får glada och tacksamma tillrop här i Q&A. Tack för att du lyfter intellektuell funktionsnedsättning. Det har varit bortglömt och aldrig handlat om det. Och LSS har det sällan talats om på presskonferenserna. Men jag tänker, Ingmaris tycker jag rimliga tanke om att för att kunna göra en etisk avvägning och diskutera proportionalitet, så är det å ena sidan och å andra sidan. Samtidigt säger Anki, tycker jag, peka lite mer med hela handen så blir det lättare med budskapet. Hur får ni ihop det där då? Jag tror att det man underskattar befolkningens förmåga att faktiskt hänga med i en å ena sidan och andra sidan, och sen att man utifrån det får en konsensus och då kan säga så därför tänker vi så här och så här, och då är det budskapet. Det är, åtminstone för mig är det så i alla sammanhang, jag har lättare att komma ihåg en sak, jag har lättare att ta till mig en sak om jag förstår varför vi kom fram till den slutsatsen. Och det är den jag tycker att jag tror att man, ja, på något sätt underskattar, man vågar inte ha de här diskussionerna å ena sidan och andra sidan, utan man lägger liksom locket på och direkt säger så här är det. Och jag tror att vi skulle vinna mycket på att våga öppna den här diskussionen. Jag är också övertygad om att personer, både från i föreningar så här, men också enskilda personer och även personer med funktionsnedsättning av olika slag, även intellektuellt, skulle kunna hjälpa till och komma med lösningar på hur vi kan göra i samhället. Många är väldigt kluriga och ser de här lösningarna som inte är uppenbara kanske när man står högt upp i beslutande ställning. Och jag tror att vi behöver den här, släpp upp mångfalden och idéerna. Och låt befolkningen vara med i en diskussion om hur vi ska lösa saker. Inte bara tänka att det är experten som vet. Den vet bra saker utifrån forskningsstudier. Men allt går inte att belysa i forskningsstudier. Och det är ju inte heller alltid så att experterna är alldeles 100% överens. Vilket ju hör till branschen. Ja, en kommentar på slutet. Rickard, jag tyckte ditt huvudbudskap var att krisen är inte över när krisen är över. Utan det är efterslängarna som är nog så viktiga att beakta. Ja, det, ur vårt perspektiv så är det tyvärr så att vi ser framför oss att vi kommer få jobba med riskerna efter krisen i många år framöver. Och att det här dilemmat att det offentliga agera innan man har siffror egentligen, utan utifrån vad man är ett troligt scenario, och vi menar att det finns
starka skäl för ett förebyggande och ett kraftigt arbete som riktas till grupper som vi vet har en utsatt situation i samhället. Och att se till att säkra stödet. Och är det dessutom så att vi får en ekonomisk nedgång och gör besparingar, så är det ju oerhört viktigt att man inte skär i hälso- och sjukvårdsinsatser, insatser från handikappomsorg, socialtjänst med mera, utan att man försöker hitta andra områden. Så det behövs en sån typ av prioritering kring vad vi ska sikta in oss på. Annars så tror vi och menar vi att vi riskerar också att se en utveckling där självmorden i samhället ökar till följd av de här omvandlingarna. Och tyvärr finns det väl erfarenhet från tidigare kriser av olika slag att vård och stöd och servicesystemet kan drabbas av en del åtstramningar som en följd av den ekonomiska nedgång som ju är en del av den här krisen. Det bör motverkas. Och med det drabbas ju också de människor som jobbar i de systemen, som ofta är kvinnor med lägre löner. Och så får vi liksom, riskerar vi att få en effekt av sjukskrivningar, problematik kring utmattningsdepression och den typen som påverkar kvaliteten, insatser som görs och så vidare. Ja, men kanske inte ska sluta bara i den molltonarten utan också säga att jag har hört en lång rad konkreta och faktiskt innovativa saker man kan göra, och sektorn lever och det finns en väldig kraft i den ideella sektorn som kanske stiger fram, och som någon sa, Ranki, att man lyssnar lite mer på oss nu. Ja. Jag instämmer i det också, i att vi ser att det finns ett ökat och ett mer verkligt intresse från olika beslutsfattare för den här typen av frågor. Låt oss stiga fram allihopa tillsammans, tänker jag. Alltså, är det inte det? Om vi allihopa tar ett steg framåt nu, då flyttar vi läget framåt. Alltså, ja, samordna oss kan vi. Jättebra. Ja. Men du ska ju ha en mindre älg mellan dig och mig där då, 2 meter. Men man kan ju gå åt samma håll även om man inte går arm i arm. Så att säga. Absolut, och älgar är väldigt ståtliga. Så det är väldigt bra om vi har en sån med oss i linjen mellan oss varje där. Så kommer vi väcka uppmärksamhet. Så framför fler tama älgar i. Ja, de är nog lite svåra att hämja, men det har försökt. Okej, nu tackar jag er så jättemycket. Jag tycker det var ett innehållsrik timme det här. Och så vill jag göra lite reklam för morgondagens webbinarium, som ju handlar om en modern inkluderande krisberedskap. Erfarenheter är färskvara. Imorgon den 27 mellan 9.30 och 10.30. Och man kan anmäla sig på Smers hemsida om man inte har gjort det. Välkomna att vara med då, och tack så mycket för idag.